Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas ni är lika taggade som jag, för idag ska jag göra första passet. Första gången jag testar hojen och jag har mängder av ny utrustning som ni också ska få se. Och det här är Valle. Kommer du vilja börja köra enduro också? Jag förstår det. Det har ju dröjt ett tag sedan jag filmade. Ni har ju inte märkt av det, men vi har haft extremt mycket med huset. Vi har flyttat in i huset. Hela huset är inte klart ännu heller, så garaget är inte klart. Så motorcykeln står fortfarande borta på Yamaha. Jag hoppas jag kan köra hit den idag. Hoppas det, man vill ju ha den hemma och liksom hålla på och pilla på. Jag också. Vill du också det? Ja. Va? Ja, vi ska få hem den. Då får du sitta på den. Du har inte suttit på den ens. Du har inte sett den IRL. Så får vi se om du vill tagga igång dig också på det. Vad tycker du, Mikis? Helt ärligt. Livsfarligt. Vadå livsfarligt? Det är livsfarligt. Tycker du den inte är häftig? Alltså jo, men det är fortfarande livsfarligt. Ja, det är det. Det känns liksom, jag är ganska glad för den här livförsäkringen du har tecknat. Ja, det är så. Har du tecknat in den? Nej, men jag håller inte på med sånt här. Jag gör ju inte det. Nej. Så liksom, hur ska jag dö? Ja, allt möjligt skit. Av ångest, av stress. Är det något jag kommer dö av, då är det stress. Ja. Det är väl bra att jag har skaffat en hobby, tycker du? Ja, jo, det tycker jag. Det är jättebra. Ja. Alltså för dig. Ja. Men, vad tycker du om att jag ska tävla? Jo, men det blir kul. Ja. Kommer du hänga med? Om jag får. Jaha. Ja, självklart. Ja, och barnen. Ja, ja men 100%. Ja, det blir kul. Ja, det blir kul. Men så länge du bara lovar att ta det lite lugnt. Du... Jag säger det till alla. Mm. Det här är ingen tävling för mig, utan det här är en motionstävling. Ja, det är bra. Skoja bara. Det är tävling. Men du brukar vara ändå rätt chill. Ja, det brukar jag. Nej, nu ska jag bara lära mig att behärska den här. Ja. Framförallt. Stor. Alltså, ja. Når du ens ner? Ja, herregud. Ja, det luktar i den garagen. Ja. Ja. Nej, det är från den här. Andreas körde ut den. Han körde lite hårt. Ja, men toppen. Sköt om er. Lycka till. Hej, hej. Hej då. Oj, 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 oj. Tjena, Andreas. Tjena. Hur är läget? Det är bra. Lite svettig nu. Ja, jag förstår det. Vi har ett jäkla tempo här på morgonen. Jag hinner inte ens filma när vi säger hej och... Alltid tempo. Ja, det är alltid tempo. Men vi fortsätter med tempot. Tempo hela dagen. Ja. Nu ska vi bli svettig. Nu ska vi bli svettiga. Vi ses på banan. Nej, men, vad är det här för youtubers som är ute och dundrar, va? Det fattar väl jag att ni... Du vet hur mycket jag såg fram emot att träffa dig på morgonen. Och så ringer jag flera gånger och så svarar du inte. Nej, men vet du, jag är vidarekopplad min telefon. Du måste ringa FaceTime. Är det sant? Ja. Ja, men då vet jag det. Ja, vi går inte ringa mig. Nej. Men det vet du ju. Ja, vad sjukt. Ja, men då vet jag det. Ja, jävlar. Bra koll. Ser det bra ut tillbaka, eller? Du, det ser ju jävligt härligt ut. Fan, vilket jävla drömmigt upplägg alltså. Ja. Men ska mina killar svänga in eller? Eller vad gör jag för att underrätta? Vad vill du göra? Nej, men jag skulle få låna den här moppen ju. Ja, ja. Men vad ska de göra? De behövs inte. Nej, de behövs inte. Legend. Ja, en riktig legend. Ja, det är den här du ska ha, Bingo. Yes, va? Den här. Oh, wow. Den här wow. Är liksom perfekt för mig alltså. Den här är liksom... Adios! Den har passat honom bra. Ja. Ja, men det är nice. Ja. Eldrift är ju också livet. Ja, ja. Jag var glad. Nej, den är helt perfekt. Den är helt perfekt alltså. Så bara liksom skriver man kanske, ja men flammar här, flames. Ja, den är ja. Så flames-kompatibel. Ja, den är helt, och jag älskar den alltså. Ja, bra. Så jävla kul. Nej, den där passar dig. Ja, det är snyggt. Bra. Det här är jag. Urban storstadsmänniska som har liksom... Nu har du lovat också att komma ut till enduro-banan. Ja, men jag kommer. Ja, vad bra. Snälla, snyggt, jag bra. Kommer, jag kommer. Ja. Jag är med på allt. Ja. Har du gjort det här? Ja, hur fan har jag gjort den då? Stödet är uppe. Ah, snyggt! Kör försiktigt! Men har du er komma upp på? Nu drar vi. Nu är vi klara.
med koll eller? Det finns en första gång för allt, eller hur? Ja. Den ska ju tappas första gången också. Ja, precis. Oj, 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 oj. Stå på tå. Ja, det är bara rulla. Det var väl inga konstigheter, va? Nu ser du nästan proffs ut när du har kommit ner. Så, då har jag äntligen kommit till banan. Jag har betalt medlemsavgift. Och det måste jag säga också. Nu har jag också blivit medlem då i Haninge Motorklubb. Och även licens då. Det måste man ju fixa. Och det var ju inga konstigheter. Väldigt enkelt om man bara googlar upp det. Ni kanske undrar vad Bingo gjorde där. Bingo skulle komma samtidigt som mig till Yamaha. Och så gjorde han inte det, så vi åkte halvvägs in till klubben då. Och så ringde han att han var på väg då. Så han skulle hämta upp de där elmopparna. Fantastiskt, kul att han ska komma med ut hit. Jag börjar bli väldigt peppad på att köra, lite nervös också. Jocke som står där. Han har kört varenda GG som finns. Snack om bra hjälp här. Magiskt, magiskt. Hörrni, nu ska ni få se lite grejer. Jag har ju... Det här är min gamla YouTube-kanal med Mackan. Herregud alltså. Det kände jag. Det måste jag ha. Verkligen alltså. Ja, jag packar upp allting så ska ni få se. Ja, men det är helt nya dojer. Är det bra grejer? Det här är bra. Eller hur? Du vet, jag är en sån här... Fast det tar ju lite tid och du får ju smörja dem lite innan du... Jag brukar ta lite så här, ja. GD40 och fuska lite med leder och sådär. Ja, okej, okay, okej. Okay. Så att de blir lite mjukare. Ja. Så får du väl ha på dem när det... Jag får ut och jogga i dem helt typ enkelt. Typ så. Mm. Ja, det är skitjobbigt när de är hårda i början. Ja. Och man ska bromsa och ja, just det. Få känslan liksom. Det är ja. Precis som allting... Men du har ju haft pexer på det hela livet. Jo, precis. Det är lite samma. Då har jag ju fått i tvåan heller. Så det har du helt rätt i också. Och så kände jag det här med att ha bra knäskydd. Ja, men det är ja. Helt rätt. Nu är det ju, jag åker ju bara med vanliga enkla bil. Ja. Ja, typ nästan bilprogramma. Men ibland kan det vara lite... Har jag hört en del, de får inte riktigt känsla när man ska nypa åt tanken och ja, men är inte jag det har en... ingen nej. Erfarenhet och sånt här. Jag åker med jätteenkla grejer. Däremot har jag ett annat benskydd, sån här aktivt, som jag drar på med band runt som man har när man är ute och springer och grejer. Så just det. De tycker jag är helt suveräna. Ja. Ja, men jag tror en vanlig sak också att ja. Man vänjer mig nu med att ha lite grövre skydd. Ja. Så kommer det kännas konstigt om jag inte skulle ha det sen. Jag tror fan det. Jag hoppas det. Vad tror du, Andreas? Ja, men vi kan prova lite olika ändå. Ja, det kan vi absolut. Jag har några du kan låna. Ja. Lite så, men jag har ju lovat frugan... De där skyddar ju dig bättre än... Exakt, jag har ju lovat frugan att inte paja knäna. Hon har varit med på en sväng. Alltså jag har ju mitt knä när jag kör, då ska jag egentligen ha en som kommer på sjukvården som ser likadan ut som håller i. Ja, exakt. För att det inte knäts kopplar i led. Precis. Ja, nej, det är ju också så här att känslan är också viktig när du åker. Så att allting beror ju på vilken nivå man ska lägga sig på när man tävlar och exakt. Tränar. Ja, så är det. Ja, men nice. Jag dressar om här. Ja, byt om. Hur tycker du att det ser ut då? Ja, men du ser ju professionell ut. Eller hur? Ja. Det är lite tight. Jag känner att jag har ju droppat 4 kilo sen första avsnittet. Jag behöver nog droppa lite till. Du ska få nya kläder av mig sen ändå, så det där är bara träningskläder. Nu ska vi se om du kan komma iväg ens, eller? Jag är helt chockad över hur lätt den här hjälmen är. Helt otroligt. Det var ju till och med Jocka här, så att... Du tycker att jag ser redo ut? Du ser redo ut. Ska vi testa lite grundövningar med ja, dig? Ja, men precis. Du har gjort en lista av den. En liten. Eller har du den i huvudet? I huvudet.
känner mig som en gammal mopperaggare när jag åker runt så här. Hur bekväm känner du dig med den här hojen då? Nej, jag känner mig jätteobekväm. Ja. Jag tänker så här, om du kanske ska göra en liten bana här då, som går runt den här högen och så över in mot den här, här. In mot den här. Gör en 90 grader där, en U-sväng här inne och sen över hoppet. Det innebär inte att du behöver hoppa på det här hoppet. Nej. Men över den, så runt stocken som ligger där bakom skopan. Och sen in, gör du rakan bort här. Och in i skogen där. Tänk så här, jag ska stå upp på raken. Ja. Så fort du liksom, för att sen när det blir guppigt och stalpigt, precis, då måste du stå upp. Ja, men det är bra. Så om du lär dig det från början att stå upp. Ja. Och egentligen bara sitta när det blir tajtare kurvor. Ja, eller? Ja, att nu du ska precis svänga, då sätter du ner. Så. Det är det jag känner, att jag är väldigt orörlig på hojen. Tar jag en position, då blir jag gärna kvar i den positionen. Så här, om jag har gjort en skarp sväng, suttit lite längre fram. Jag är kvar på den. Ja, så är det. Och så är det är därför du ska stå upp. Efter 40 år. Va? Ja, ibland så. Ja. Men stå upp mer. Stå upp mer. Ja. Och så sätter du ner nu och känner att du vill få vikten fram bara. Ja. Det är ett bra jävla tips. Du ska ju ha liksom när du står rak linje liksom. Ja. Bra grej. Kör lite till nu så får vi se. Kopplingen här. Kanske har lite mycket glapp här också. Så jävla bra med. Okay. Det känns väldigt ovant när jag står upp, för det har jag inte kört så himla mycket tidigare. Nej, och sen det här är så platt. Ja. När du tränar sen på en stalpig bana och du står upp, då kommer du stå lite annorlunda. Ja, precis. Det här blir ju bara transportsäcker. Liksom. Jag känner det, jag står ju upp efter den svängen där borta, och där är det lite så här. Då kommer man in lite mer. Ja, för nu står det nästan så här. Nästa gång, då får du ta hoj också, så åker vi bara, liksom. Eller hur? Ja, jag tror att det blir några sådana gånger också. Men du kommer få nöta så här ganska mycket. Ja, absolut. Och det tycker jag är bra.
ser bra ut, tycker jag. Alltså det, och vissa ställen ser man ju att det kan gå till och med fortare, som i den där kurvan där borta, tycker jag. Att det går faktiskt fortare när du står på. Nej, men absolut. Det här är absolut någonting jag ska träna jättemycket på. Typ ha som mantra bara. Jag har inte riktigt greppat hur jag ska flytta mig fram. Alltså. Nej, men det kommer, tror jag också. Jag tror också. Och jag tycker det är för tidigt att börja med allting. Ja. Utan det är, man får ta små steg. Det är svett här inne. Du ser svett ut. Nej, det här var det roligare än vad jag kommer ihåg det. Sjukt roligt att få experthjälpen av Jocke och dig, Andreas. Jag ska inte glömma bort dig. Ja, man kan... Du är hård tränare. Man får massa penalties och grejer om jag inte löser det. Ja, men man kan ju bara vara en huvudtränare. Idag fick det vara ju... Sen första reflektionerna. Jag drog faktiskt ett varv på juniorbanan sen. Den följer dock den riktiga banan, så jag valde faktiskt det riktiga spåret i där. Det går okej i skogen, jag känner att jag har hyfsat koll, men sen jag blir för trött i armarna. Vad har jag sagt till dig hela tiden då? Träna på den här powerballen. Ja, men tänk dig 3 timmar fullt ös, dina underarmar. Nej, så är det. Så är det. Kanske inte fixar det, vem vet. Men det är därför vi håller på att träna och se om vi kan göra den här utmaningen. Hoppas ni har gillat andra avsnittet. Det kommer strax ett tredje, så håll ut. Ni kommer få följa med på den här resan. Sköt om er.